Idag så ska ni få följa med en av Sveriges bästa trafiklärare, Hanna, när hon gör en testuppkörning med eleven Alma-Klara. Vi kommer bland annat få se Alma-Klara köra i stökig stadstrafik, missa en avfart på motorvägen och få i uppgift att parkera bilen. Kommer hon klara provet? Under körningen så kommer ni få höra trafiklärare Hannas kommentarer och i slutet av provet så kommer Alma-Klara få reda på ifall hon är redo att boka sitt riktiga körprov eller inte. Om du vill boka en körlektion eller göra en sån här testuppkörning med oss så kan du boka det på trafik.se eller Trafiko-appen. Nu kör vi! Så är du redo? Redo. Hej och välkommen. Tack. Idag ska vi göra en testuppkörning. Har du kört innan? Jag har kört en del, så börjar närma sig och vilja köra upp. Yeah. Och det är som nu, den här testuppkörningen, att jag kommer inte säga så mycket mer än vad du ska. Det är rakt fram, höger, vänster och följa anvisning och säga ingenting, så är det bara rakt fram. Skulle du ha några frågor under tiden vi kör? Absolut, inte alla jag kan svara på. Du kommer få göra en backning, vändning eller parkering. Vi kommer försöka blanda det mesta. Och skulle du känna att du gör någonting litet misstag, försök släppa det och så fokusera framåt. Och så tar vi resten när vi kommer tillbaka sen. Ja. Är du redo? Yes. Då kör vi. Och vill du ha det tyst i bilen medan vi kör, eller vill du att vi pratar, eller hur vill du ha det? Det går bra med lite prat, men det kan vara också att jag blir lite tyst. Ja, det är helt okej. Då ska vi se här. Nu märker jag direkt att Alma-Klara sätter på blinkersen och väntar in en passande lucka. Och det är helt rätt. Däremot kan jag tycka att hon väntar lite länge. Det är inget allvarligt fel, men som jag ser det finns det flera passande luckor som jag tycker att hon kan ta. Och sen tänker jag i första trafiksignalen tar vi höger. Ja. Nu är vi framme i en relativt trafikerad korsning med bussar, personbilar, fotgängare och cyklister. Och vad jag specifikt tittar på är att hon passerar ett bevakat övergångsställe där gående också har grönt. Därför är det extra viktigt att Alma-Klara läser av sin omgivning och gör sig beredd att göra en säker sväng. Vilket jag tycker hon klarar bra. Även här läser Alma-Klara av korsningen i tid och kan därför ta sig igenom den på ett säkert sätt. Och sen tänker jag att du ska få följa skyltarna mot E6an.
skulle det vara att du glömmer vilken skylt vi följer så bra. Här ser vi skylten mot E6 som Alma-Klara har fått som slutmål. Det betyder att jag kommer att titta på ifall hon väljer att lägga sig i det vänstra körfältet då hon ska ta den tredje avfarten ur cirkulationsplatsen. Vilket Alma-Klara gör, och hon ser även trafikanten i god tid och saktar in, vilket är bra. Säg till. Sen kommer ett fel som jag uppmärksammar. Alma-Klara blinkar vänster in i cirkulationsplatsen, visar och går in i vänster. Men i mitten så väljer hon att byta över till höger körfält och tar sig sen ut via den andra avfarten när det egentligen var den tredje avfarten mot E6 vi skulle ta. E6 till vänster, så jag tänker att du ska få hitta en plats att vända på så att vi kan ta oss tillbaka. Ja. Vill du bli en säker förare snabbt? Boka då en intensivkurs och ta körkortet på 2 veckor med Sveriges bästa trafiklärare. Du gör det på trafiko.se eller i Trafiko-appen. Här genomför eleven ett U-sväng. Det kräver större yta och mindre trafik. Alma-Klara ser sig omkring, sänker farten och genomför vändningen väldigt kontrollerat. Nu märker jag precis som i början att Alma-Klara är lite osäker och tvekar på att ge sig ut i trafiken. Som vi kan se är vägen hon ska ut på tvåfilig, vilket ger oss fler tillfällen att göra vår sväng utan att störa trafiken omkring oss. Och vi ska ta och följa skyltarna mot E6 Trelleborg. Ja. Efter den här korsningen så har någon kört ner skyltarna mot Trelleborg. Ja. Så i nästa trafiksnår så kommer Trelleborg vara till höger. Okay. Sen sitter skyltarna bra igen.
Nu ser vi att eleven närmar sig en buss som står vid en busshållplats. Eftersom hastigheten är under 50 km i timmen så gäller bussregeln, vilket betyder att bussarna har förtur. Här gäller det att anpassa sin hastighet och vara uppmärksam. Och det som händer är att bussen ger tecken på att den ska åka ut, vilket Alma-Klara uppmärksammar och anpassar sin hastighet. Nu när vi lämnar stadsområdet är jag uppmärksam på hur Alma-Klara accelererar efter vägens nya hastighetsbegränsning. Nu ska vi följa ut Trelleborg ett tag. Jag tänker att vi ska bryta Trelleborg härifrån och ska vi följa Tygelsjö. Nu kommer vi fram till en stoppskylt och då är det såklart viktigt att Alma-Klara verkligen stannar så att bilen står helt stilla. Men sen också när hon väl kör ut igen, att hon gör det på ett säkert sätt genom att komma upp i hastighet relativt fort. Vilket hon klarar fint. Den här cirkulationsplatsen klarar Alma-Klara fint genom att ha god uppsyn runt omkring sig och planerar sin körning fint genom att blinka och anpassa hastigheten. Har du uppkörning bokad? Ja, det är bra att ta en liten testuppkörning först. Ja, men precis. Jag vill lite annan där. Ja, men visst är det. Det är ju en helt annan typ av situation. Så jag tänker att vi ska inte ta oss in till Malmö riktigt än. Så jag tänker att du ska få följa skyltarna till Göteborg.
direkt när vi kommer ut här nu så ska vi släppa Göteborg. Och så ska vi köra mot Malmö igen. Du ser att det står C också vid Malmö. Så när Malmöskyltarna försvinner sen så ska vi följa centrum. Här börjar Alma-Klara blinka till höger, men eftersom vi ligger kvar i samma fil som endast går till höger behöver hon egentligen inte blinka. Här blinkar hon för att vara tydlig mot trafiken som redan ligger till vänster. Här kan vi se att vägen till Malmö går rakt fram. Det märker troligtvis eleven för sent och det resulterar i att Alma-Klara ligger kvar i höger körfält och kör fel. Ja, men jag tänker att då kör vi ner här igen. Kommer vi mot Trelleborg igen. Ja. Men ser du att det står skyltar mot Göteborg igen? Ja. Så vi kör mot Göteborg igen så kan vi hjälpas åt lite där och vi sen kommer mot Malmö. Så kommer jag andas lite. En av de saker jag tittar mest på under en körning är hur väl en elev kan anpassa sig och återhämta sig vid ett misstag. Alla gör misstag, men en säker förare låter sig inte påverkas av det utan kör vidare säkert och tryggt. Är det många Ja, det är viktigt att andas. Så ser du att där står Malmö igen, så det blir ju en snort till för oss. Ja. Och nu när vi kommer in i Malmö så blir det centrum. Nu kommer vi till en påfart. Då gäller det att kunna ha ett ömsesidigt samspel med sin omgivning. Alma-Klara gör det bra genom att kolla i röda vinkeln, blinkar ut och tar sig säkert ut på motorvägen.
Här berättar jag att Alma-Klara ska svänga vänster längre fram. I just denna situationen skulle jag vilja se att hon direkt byter körfält till vänster och att hon har god marginal till bilarna framför när hon gör det. Alternativt att hon blinkar vänster direkt när trafiken börjar röra sig för att så snabbt som möjligt komma i rätt körfält. Och sen kan jag säga att nästa skylt mot centrum sitter ganska dumt till. Så att det kommer att vara till vänster i nästa trafiksignal. Nu kommer vi fram till en knepig korsning där Alma-Klara ska göra en vänstersväng. Men hon placerar sig fint, långt fram vilket gör att trafiken håller sig i rullning. Alma-Klara har blicken långt fram vilket gör att hon kan läsa av skyltarna och planera sin högersväng i god tid. Vi ska ta och avbryta centrum. I den andra trafiksignalen vi kommer fram till så ska vi ta och svänga vänster.
ser du övergångsstället här framme. Ja. Där ska vi ta till höger. Ser du elsparkcykeln som står liksom parkerad? Ja. Efter den har stått så ska vi in till höger, så är det en parkeringsplats. Ja. Och där ska du få lov att parkera hur du vill och var du vill, så länge det är sidan om en annan bil. Okej. Nu ska eleven parkera på en parkeringsplats. Som lärare tittar jag på hur hon planerar sin parkering. Att hon sänker farten i tid, använder blinkers och väljer lämplig ruta. Jag håller också koll på omgivningen. Finns det fotgängare, cyklister eller bilar? Under själva parkeringen kollar jag att hon har kontroll över bilen, följer linjerna och att avslutet blir rakt och stabilt. Det viktiga här är att det sker lugnt, säkert och med god uppsikt. Se. Kan jag gå ut och kika? Absolut. Ja. Nöjd? Super. Då tänker jag sen att du ska få backa ut så vi kör ut samma håll vi kom från. Ja. Och sen då blir det ut till vänster. Ja. Och sen borta i korsningen så tar vi till höger. Ja. Och sen blir det vänster i trafiksignalen.
trycka i trafiksignalen så ska du få göra en U-sväng. Okej. Så vi kommer tillbaka ner hit igen. Nu har eleven fått instruktion att göra en U-sväng i stadsmiljö. Här är det viktigt att ha god sikt, sänka farten, kolla speglar och döda vinkeln och se till att inga andra trafikanter påverkas. I just detta fallet, då vår fil också går rakt fram, är det viktigt att på bästa sätt tillåta trafiken bakom att kunna fortsätta köra. Just nu står vi lite dumt till och blockerar trafiken bakom. Ser du skåpbilen, den andra skåpbilen som står här? Den med röd eller blå? Den blå. Ja. Där. Jag tänker att vi parkerar efter den, så mellan den svarta och skåpbilen. Sådär någonting. Då är vi tillbaka. Ja. Och hur känns körningen? Jo, men både och. Det var en del när jag åkte runt i cirklar där jag missade skyltar eller inte kom in tillbaka på vägen i tid. En del sådana. Mycket cirklar. Ja, Hade det varit en godkänd uppkörning idag? tveksam. Den hade inte varit godkänd idag. Mm. Och det första händer inte när vi ska mot E6 första gången. Inte hela tiden att du missar skylten och kör rakt fram. Mm. Men du väljer att gå in i vänster, blinkar vänster, kommer in och sen plötsligt ska vi byta över till höger. Ja. Och där ligger ju en bil också. Sen blir det inte farligt just för honom, men vad hade hänt om han hade kommit lite fortare. Ja. Och sen hade vi ju motorvägen sen med att vi missar skyltarna inte hela världen. Men det blev lite för många loopar för oss. Absolut. Och sen hade vi när vi skulle tillbaka, så sa jag, men vi ska till vänster om 2 trafiksignaler. Och där vill du gå över. Där ligger 2 bussar. Mm. Ser du bilen som ligger bakom oss? Då kanske jag kollar mer på bussarna liksom. Och det med att han var ju stressad och inte vårt fel. Men just att där bromsar vi ju in för att vi vill låta bussarna passera. Men då hindrar vi ju trafiken bakom oss. Ja. Sen hade vi U-svängen här, egentligen inga konstigheter. Men varför väljer han att tuta på oss? Ja, jag kanske skulle ha avbrutit och bara fortsatt. Eller skulle jag längre? Kör mer ut, precis som att du ska göra en vänstersväng. Okej. Och det var nog därför han vill liksom också Komma fram. förbi. Ja, absolut. Så det är lite mer över på. Ja. Men då har du kanske tid till nu innan. Ja, det ska jag. Ja, men det är bra. Så tror inte jag att det ska vara några större konstigheter. Så jag önskar dig lycka till. Tack så mycket. Tack. Ja, då har ni fått se Alma Klara göra sitt testkörprov. Idag så klarade hon tyvärr inte provet eftersom hon gjorde ett antal fel. Inga större fel, men genomgående så kunde hon planera sin körning bättre. Hanna tycker därför att hon borde ta några till körlektioner innan hon bokar sitt riktiga körprov. Vill du också göra en sista check innan du bokar ditt körprov? Boka då i så fall en testuppkörning eller vanlig körlektion med oss på trafika.se eller i Trafiko-appen. Vi ses i nästa video.